Vänta. Kan, om vi tömmer... Nej! Ja, vi fick ju mycket lättare att plocka upp alla items på det här sättet. Men jag tänkte att vi skulle kunna lyfta upp kistan eftersom... Shring... Den där kunde inte vi hacka sönder tyvärr. Så den får leva med att den är där den är. Närmare bossen vad jag tror. Då får vi springa ut att det håller igen då. Vi kommer ju till lera där. Eller var det en liten hint över att vi började närma oss en boss? Oj. Red slime figurine. Hinner jag slå tre gånger? Ja, det hinner jag. Okej. Aj då. Leran finns det en viss år du vill ha. Vilken år? Det får du se. Vilken år? Nej, jag vill ha tin år först och främst. Vi hittade några där. Så att det ska bara smältas och så ska vi bygga nästa arbetsbänk. Men det är så här när det är så, sånt här spel att man bara, ah, men det, vi ska göra det, så ska vi göra det, så ska vi ha tagit det, så ska vi göra det. Man är lite all over the place. Skön vitality, melee. Aj då. Där står ju Karlsson på taket. Aj då. Nu har jag min lilla sista dagger här då. Det är han som skulle flytta in om vi passerar ner den där jaren någonstans alltså. Han har ju värsta butiken hade han. Så gulligt ljud det där. Jag funderar på om man ska... Jag får ju mycket, om man säger, combat training av att döda de här ganska lätta mobsen. De här nu. Liksom, nu fick vi upp säkert någon skill points här för att liksom kunna göra mer damage eller något sånt där. Och det är ganska lätt. Jag funderar på om man skulle behålla det här rummet i det skicket det är i för stunden och inte börja städa upp här för att kunna ha det som en öppen yta sen. För att kunna indirekt ha det här liksom som en träningsplats sådär. Skill farmer i framtiden. Det säger inte mig ett dugg. Skill farmer, vad är en skill farmer? Alltså att vi ska göra ett egen liten farm på det här sen, eller? Vi fick ju någon punkt här. Kan vi kolla det då? Ja, men
attack speed är grymt. Och så fick vi vitality upp och det är 6% all skill points added to max health. Otroligt. Nu har jag typ dödat allting som var här, höll jag på att säga. The slime that keeps on giving. I should eat something. Nu gör vi det. Två stycken sådana där burritos. Har vi fullt också? Åh, här har du en massa skräp. Här till höger hade du någonting. En till animal farmer. Okej, nu springer vi hemåt. Nu gick mitt vapen sönder. Så säger vi, run away! Run away! Så den där farbror vi flyttar hem till oss om vi väljer att placera ut en liten olja med jar. Ja, stängde vi in området. Skönt! Då vet vi vad vi har då. En skill farmer, det är en farmare med mycket skills. Tack, tack. Mycket skills. Tack. Looks like it's need energy. Vad skulle vi behöva? Kan vi göra ett slime sword? Vänta. Vi börjar med bara att flytta runt. Och placera ut den här jättehäftiga stenkistan där. Sen bara droppar vi bort massa grejer. Ancient coin. Who cares about the ancient coin just nu? Iron ore. Can be cooked. Healing pot kommer vi aldrig behöva. Eftersom vi aldrig dör. Zero hit run. Heartberry. Food eaten. A mysterious feathered egg that seems to react to your presence. Is there a way to hatch it? Den här jätten, nu är jätten här på riktigt också. What's up? Det är ju den valutan du köper med. That's what she said. Jo, det är bra själv då. Fan. Fett. Nu har vi typ värsta schyssta vapnet här. Nu ska vi kolla. 40-48 melee damage. 40-40-52. Nu har vi 80-96. 2,5 attack per seconds. Den var lite snabbare då eftersom den var en dagger. That's it. Höger durability. Reducer the target's movement speed. So, oh. Good for damaging enemies and slowing them down. Jag tror vi kom som närmsta, tror jag vi hade typ 17-18. Du eldar har det. Det är så man gör. Fan vad grymt. Då kan man alltså göra vapen här också. Då ska vi kolla. Mechanical parts. Scan the world for the hive of mother. Hade vi inte massa mechanical parts någonstans? Det var mat.
Vi har en mechanical parts. Som vi har lyckats på något sätt slumpmässigt hitta upp. Så vi behöver då alltså 10-10. Eller jag tror att man kan göra dem en gång bara. Sådana där. Nästan sommar, minus 26. Nu var det ju värsta typ 8 plusgrader där uppe, där det var typ minus 43 förut. Ska vi plantera nytt skit här då? Heartberry. Bomb pepper seed. Det är de fröna vi har. Oj, nu började vi hade för första gången för mycket frön till... Nu hade vi ingen hoe på oss här. Hur står det till då? Eller... Där. Jag springer för fort. För mitt eget bästa för att kunna gräva snabbt här. Eller hacka. Knark. Fan vad irriterande. Vi konstruerar en till hoe istället. Istället för att reparera så gör vi en ny. Tror jag upp här närmsta. Ja. Plums! Hoen är inte bara bra för att odla. Liten hint där. Den är bra för att... Ho! Är bra för att para sig med också, kanske. Ho! Säger jag lite fyndigt. It's empty! Vad fan är... Rymde ju ingenting den här kannan. Det var ju först... Plums... Menar du för slimes på marken? Ja, då får vi testa slimes på marken. Vad händer då? Vad händer då? Kan man odlas då i slimeset på något sätt? Nej, vi kunde inte använda gold där. Puff. Vi har fiber där borta, men vi droppar bort det. Iron ore. Tin ore, iron ore, okej. Nu tömmer jag bara för att nu ska vi ut på äventyr igen. Den där kanske vi ska laga istället. Den där kan vi ju... Vi lagar den. Kostar det förresten? 3 scrap parts. Sådär, och sen bara poff! Nice! Spring iväg! Vilket snus gör du? Jag snus inte. Get ni gör det. Jag vet att ni pratar med varandra. Bra för slimes på marken. Alltså du menar de här slimesen som är typ här, att de är bra att slå på dem kanske. Fan är vägen hela tiden.
Earplate. Vi krättade 137 där. Jag gillar det här vapnet som jag precis gjorde. Då ska vi se, vad menar han med den här? Nu ska vi se. Man kan gräva upp slimesen på det, precis som man gör med en spada alltså. Och då riskerar man ju typ ingenting med att gräva ett hål i marken, om man säger så. Så grävs mer upp. Okej. Okay. Okej. Okay. Så jävla dyrt. Du kör just nu med G3 extra. Funktion eller bak. Okej. Okay, fokus igen. Vi var ju åt det här hållet där vi hittade clay, lera. Vi behövde ju ha bro. Nej till bron för att komma vidare. Och då skulle vi behöva crafta brouppgifter här då. Wood bridge. Mm. Och ska vi ta med oss... en 30 bitar. Dumpa ner där nere. Eller... ja, det är wall där. Så att vi inte gjorde bort med det där. Jag tänker just att det är den där som vi var ute efter. Tin bar. Men nu använder vi väl tins till att göra svärdet istället. God damn it! Vi får hitta mer sådana. Och här har vi glas. Work. Oh, den kan vi bygga sen. Och här har vi en painter's table också. Nu börjar vi få lite grejer crafting. Men jag ville ju få upp det där. Så tin workbench att vi var med. Det var liksom det som var the first goal of mass destruction, tänkte jag. Plupp. Mat, mat, fiber hade vi här uppe någonstans. Så kan vi bara trycka där så blir vi av med någonting. Ah, nu har vi en till mechanical part. Där. Snart dags att harvesta. Luktar fisk och olja överallt dessutom. Magic. Okej, okay, vi fick en liten hint av Immunat att vi var närmare en boss än vad vi trodde åt det här hållet. Så vi tar oss mot Clay igen och sen tittar vi till hur Stupid mår då. Han vill ju ha någonting. Speed up när man äter den här. Tack och sen burriton. Vart håller han hus här då? Där igen. Hej. Stupid is hungry for crops. Vi måste fixa det åt honom då. Det är verkligen stopp här. Eller kan vi gå åt det här hållet? Där tog det stopp. Nu ska vi bygga bro här. Nej till bron! En peasant hat. Oh, vi har väl ingen hatt? Yes! Fan vad ful jag blev. Man hör hur tung leran är. Okej, okay, det var... vi kom ut på en ö. Känner mig lite lurad av spelet här för stunden. Så vi får bygga mer broar här. Bonk! Bygger vi till. Okej.
The Clay Caves. Nu var det verkligen som att vi hittat ett nytt biom här. The Clay Caves. Då sprang jag tillbaka så kändes det som om musiken som var på väg att bli spännande där bara, nej, vi väljer att bli tråkiga igen. Icke skidåkare. Ska vi se vad vi hittar här då? Oh. Här, nu börjar vi hitta väl. Nu börjar vi hitta Tinor. Bra! Det var ett av de stora målen här i början, att hitta Tin Ore. Så att vi kan få upp till nästa arbetsbänk. Kolla. Här har vi gröngörlingarna här. Det är aliens från V. Oh. Som sagt, going for the kill. Oh, vad är det här för vägg? Oh, just det, boom! Shit! Nu är värsta alien caven här. Larva high wall. Nu händer det grejer. Nu händer det grejer. Det blir en jobbig väg att springa tillbaka här nu när vi har... grävt huller om buller här på... Oh shit! Who are you? And what are you doing? Oj. Nu vibrerar igen. Aj, det är nu bossen kommer. It's vibrating. It's a boss. Oh, what the fuck? Det är så tydligt att en stor larv kommer att jaga mig runt här. Den här larven kommer ju jaga mig runt på den här jävla banan, eller? Det är en jävla feting larv som kommer vilja para sig med mig.
Frågan är om jag går åt rätt håll genom att gå upp eller om vi skulle gå åt andra hållet neråt där. De får gärna komma nu när jag gömmer mig i en liten så här sidokanal. Jag tog damage. Självskadebeteende. Jag hittade förloren, precis. That's the Här har vi ju, ser ut som en facehugger. Slog på den. Facehuggen dog. Okej, han verkar, det kändes som att han försvann. Om jag ska vara ärlig. Jobb och allt ska vara så dyrt. Bara kötta på. Visst är det så? Alltså. Det är kallt inflation. Och nu ska vi kriga också, Sverige. Nu ska vi förbereda oss för krig, era jävlar. Ha! Jag ska springa neråt och kolla istället. Vi börjar komma så långt ifrån. Det är min...